faktiskt. Efter den senaste tidens händelser så föreslår WHO att statsministern uppgraderar statusen på den här operationen till det femte protokollet. I det fall läget inte har förbättrats innan klockan 06.00 imorgon så kan vi ju bli tvingade att inleda operation Ragnarök. Det femte och sista MBC-protokollet innebär dekontamination. Total sanering. Hur är det med henne?